vänta och se. Och så ser jag att jag hade inte kollat på skiten. Vi är borta på plan. Jägen ska in. Va? Jag har ju nyss en intervju om att han gick från målvakt till bänk. Ja, sen kollar på ett bänk och sätter dig på bänk efter du var så. Mm. Nej, det där är inte snällt. Jo, det är snällt. Visst är det snällt? Jag ska bänka honom istället för bänk. Jag tycker det är lite öst. Passning till Aldin. Yeah, slutmål. Du säger inte till mig, jag har bra mål. Mål. Ja, du också. Bra mål också. Jag vet, jag ser det. Det finns på bild. Åh, oh. Hej, skicka! Det är Aldin som har inte Aldin. Bara in. Han har stått före. Jag vet, men vill han ser inte. Jonte drog ju på sig år. Kom igen grabbar! Jonte gult kort. När drog han till? Ja, fick han gult. Jag såg inte han på gult kortet. Stefan sa bara att du gjort jobbat, men han gör det. Det är ju finns katten. Han har röda skor. Lite högre upp, Ammar. Lite högre upp. Han bara, bra spelare. Och så tar vi ett långt av det. Är det den med blå skor? Ja, nu. Adde, kom upp på kanten. Talla, gå ner och var spelbar. Gå ner och var spelbar. Nu måste du jobba hem, Adde. Nu måste du jobba hem. Jag
Men så, inga såna inkast. Inkasten framåt. Ta emot, ta emot! Vi har ju samling 18.45. Men har du Levik? Ja, 19.45. Jag hittar inte bara på djupet. Ja, jag inte. Kom igen där. Just nu klockan 9 är det ganska mycket. Nicke, vad kul. Birgitta, just det. Ja, det är jättebra spelat. Nej, vi kan delta här. Vi måste ju åka. Jag har jobbat här nu. Och kan man se gå fram och Maria. Utan en annan har sagt. Sí, sí, det är que una roja no puede jugar el otro partido. Hammar, kom in lite i banan istället. Adde, backar vi lite då Lukas? Skicka ut någon hit. Då står Adde hit du. Hela vägen ut. Det är för många Rasmus, vi har inte så att det räcker då. Stanna Oliver, kolla linjer Oliver. Kolla också här linjen. Ja, det här blir bra. Rätt sida då Levi. Nej Ludde. Det kommer rätt upp, Visa sig på sidan. Adriano, Adriano, brett, brett, Adriano. Adriano,
Jag var hem, grabbar! Jag var hem! Stanna dit! Lika bra! Lika bra! Bra, Tala! Visa Max i mitten! Visa dig i mitten! Hur lång tid är det kvar? Spela Talla! Jenny, hur lång tid är det kvar? Lika bra! Ja. Lilan, Jonte! Starta spelet på Talla nästa gång! Bra. Han fastnar i mitt skosnöre, så nu kommer det bli omöjligt upp den här. Titta på bollen, Vincent! Titta på bollen, Vincent! Bra! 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 Ludde, kom nu! Titta på position! Max, du promenerar inte, du springer din in i position! Fortsätt att jobba på den! Kommer dit, Daja! Äcklare! Vi har gjort effektiva bra. Den har vi, Levi! Bra, Vincent! Bra gjort, Vincent! Kom med, Jakob! Bra, Emil! Gå dit ordentligt! Sen var någon annan jävel som typ håller på att trycka på mig när jag var i marken. Bra, Vincent! Bra gjort! Bra, ni killar! Kom igen nu bara! Hitta passningen till varandra på mitten! Inte hem, Max! Nummer 6, han är borta som heter det. Han längst ut på kanten där ena. Ser du på med mig? Ser du på med mig? Ser du på med Det är lugnt. Tala finns. Ja. Fälta rápido. Bra fortsatt. Adriano. Räcker igenom eller spela ut den till Messo på kanten. Ni är 3-1, 4-1, det har vi inte mycket. Cierra. Gana. Arquero. Bro. Todo el mundo. No, Vincent. Yo bajé, no, Adriano. Yo bajé. Jobba hem killar! Bra!
inte. Du hade två killar i superbra position som du bara kan spela lätt. Jag hörde mig fast de ropade upp ditt. Alltså då behöver du ta ut korken nu då. Ja du! Det är bra! Oliver, kommer du? Nej men jag har sagt det, du får dribbla en gubbe. Roger, kommer du? Jag tappade den tredje killen i dribbeln. Roger, du spelar väldigt bra. Hey, Amar, Amar, här, kanten, kanten. Amar, låt! Vad är det? Kom igen, Amar, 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 här! Anton! Bra, Adriano, brunta! Släpp, snabb! Anton är med, Fredrik. Ja. Ja.
Correr, corre más hacia la línea. Awesome. Canten. ¿Qué van a cantar? Canten, hable, hable. A la marea, a la marea. Yeah.
Rápido. Bro. Yo bajé, Adriano. Men nu fyra.